Vad tycker du att jag ska köpa till dejten? Då kan ni köpa skagenröra då. Maritta har alltså bjudit hem Lasse på dejt ikväll och måste nu shoppa lite tilltugg och annat som hon kan bjuda på. Aptitretare. Ja, fy fan. Vad planerar ni? Jag ska ha lite godis att bjuda på dejten, förstår du? Inte den där. Och inte den. Lite banan kanske. Hur passar bananerna in? Det tar vi efteråt. Ja, men det är inte så. Efter osten och det så kan man behöva skölja ner med bananhuvud, säger jag. Skölja ner med banan. Bananer dricker man för fan inte. Du är inte riktigt, eller? Fan, har du druckit innan du vaknar. Så sexig jag kan bli.